Hallå, idag ska vi prata om formulär och hur, vad man ska tänka på när man ska designa sitt eget formulär. Till att börja med kan man konstatera att formulär är viktiga. Det är inte bara så att det är jobbigt att göra formulär, det är jobbigt att använda dem också. Så om vi jämför hur det är att shoppa i köttrymden eller på riktigt så är det ganska trevligt, mycket fint att titta på. Du har en trevlig person som står i kassan och tar betalt och sådär. Men när du har shoppat online då så kommer du till ett formulär man ska fylla i. Och det här är ju få människor som njuter av det, och det ska man ha i åtanke när man designar sina formulär. Så det man ska tänka på då är att minimera smärtan. Ingen gillar att fylla i formulär. Smarta defaultvärden och tillåtande inmatningar. Det ska vara okej att skriva lite fel till exempel. Eller att kanske inte ha rätt format på sitt personnummer om det nu krävs. Så kan man ju designa sin sida eller sitt formulär så att det kan själv räkna ut vad det var man skrev. Visa vägen till avklarad ifyllning också. Tala om hur många steg det är kvar och sådär. Och sen tänka på i vilket sammanhang som man fyller i formuläret. Är det här någonting som man är van vid att fylla i, eller är det någonting som man aldrig har gjort tidigare? Det påverkar också hur man ska designa. Är det något man använder ofta eller något man aldrig använder och sådär. Här är tre stycken olika layouter som man i princip, det är de här tre som man använder när man designar ett formulär. Det första är top aligned. Det andra är right aligned, så här, top aligned ser ut så här. Och då är de egentligen på en rad så här. Då. Så först är det en etikett som talar om vad formuläret gör, och sen ett själva formuläret man fyller i då, eller fältet man fyller i. Right aligned, då har man förklaringen först och sen kommer den. Och sen left aligned, så är det rak kant här och rak kant här då. Och det här påverkar lite om hur läsbart det är och hur lätt det är att använda det. Så top aligned gör att det går snabbt. Lätt att tabba sig emellan för de som kan tabba däremellan. Och det ska man också använda när det är någonting som man är bekant med. Som till exempel står namn och e-post här vid, eller namn, e-post eller adress kanske. Någonting man fyller i ofta. Då. Här kanske man fyller i man, kvinna eller vad det nu kan vara, kön då. Det är någonting man är van vid att fylla i då. Då kan man använda den här. Då går det snabbt och enkelt och det är inga konstigheter egentligen. Däremot om du har ont om plats på höjden, då kanske man vill använda den här right aligned istället. Och left aligned, den använder man när det är en avancerad inmatning eller någonting som man är ovan vid att mata in. Liksom. Vad heter din mamma som ogift? Kanske det kan stå där. Eller fyll i säkerhetsfrågor eller någonting sådär. Något man inte fyller i varje dag eller något som man är osäker med, så behöver man ha det lite mer läsbart och lite mer tydligt, och det är det left aligned man ska använda. Något annat man kan tänka på då, det är att om ett fält är valfritt eller frivilligt, då bör man inte ha med det överhuvudtaget. Om du inte behöver informationen så fråga inte efter den. Så få fält som möjligt. Och det blir också kanske lite förvirrande för användaren då. Ja, varför ska man fylla i sitt telefonnummer om det inte ska användas sen? Varför ska jag fylla i det alls? Måste jag det eller behöver jag inte göra det? Då sitter de och tänker i onödan. Och det vill inte användaren göra. Och man kan då indikera vilka fält som är valfria man väljer det. Man ska indikera de fälten som är obligatoriska är det vanliga nu, liksom den mest standarden. Och en liten asterisk, en liten röd asterisk är också standard att man har då. Så en liten sån bredvid fältet så förstår de allra flesta som är vana vid att fylla i formulär att den här måste man fylla i. Längden på textfälten kan ge viktig affordans, alltså tala om vad det är. Så om vi tittar här vid sidan så har vi hur man fyller i e-postadress eller användarnamn och lösenord. Och de behöver inte vara lika långa, det är väldigt sällan lösenordet är lika långt som en e-postadress. Men bara att de är lika långa och har en knapp under sig gör att man lätt hittar det på en sida. Och det tänker man, ah, där är inloggningen, och så tittar man direkt på den. Och om du skulle tänka var på en sida där skulle ligga, så brukar det ligga någonstans uppe i högra hörnan på en hemsida. Så skulle de vara olika så kanske det är olika fält, och då kanske man inte lika lätt känner igen det bara på utformningen då. Så
Så det kan vara en bra idé att göra dem lika långa, för det är det vanliga nämligen. Det ska ju vara bra om man kan se allting man fyller i också. Så om det är en e-postadress, så är det bra om man ser hela sin e-postadress i fältet man ska fylla i, även om det inte är ett måste. Och har man blandade längder så kan det också bli att det blir störigt att titta på. Jag kallar det för visuellt brus här, men det kan vara att man blir lite förvirrad av det. Sen är det också att tala om för användaren vad som är viktigt och inte viktigt. Så här har vi då två knappar som har visuellt samma tyngd eller som är visuellt lika viktiga. Och sen kan man då göra skillnad här. Här vill man ju att man ska trycka på submit eller skicka-knappen. Det är väldigt sällan man använder cancel-knappen. Och här kan man göra det ännu tydligare. En jättestor knapp på det man ska göra och en cancel-knapp som man knappt ser. Så att friheten finns där att använda den, men det är också väldigt tydligt vad du ska klicka på. Så den visuella representationen av en åtgärd ska spegla hur viktig den är. Och här är det submit som är den överlägset viktigaste. Här måste man läsa och kolla innan man klickar, men här kan man nästan klicka utan att läsa. Man förstår instinktivt vad det är man ska göra. Sen gäller det att hjälpa användaren så mycket som möjligt. Och speciellt då när man till exempel begär ovanlig information eller om användare kan ifrågasätta varför man begär en viss information, så kan det vara bra att förklara det då. Till exempel om man ber om e-postadress, så kan det vara bra att tala om att vi kommer inte att dela den här e-postadressen med någon tredje part till exempel. Då får massa reklam och sånt där som kan hända. Så att varje gång man ber om någon information som man kan ha en åsikt om eller en fråga om, så kan det vara bra att erbjuda den frågan. För att i slutändan så vill man inte ha massa folk som ringer till supporten och frågar olika frågor som man lätt kan besvara i sitt formulär. Tala också om den informationen är valfri och frivillig. Så här har man gjort ett sånt litet, dels ett litet frågetecken där man kan, om man undrar om vad ska det här vara till, så kan man klicka på den och läsa. Men om man glömmer fylla i det, så får man också ett litet fönster som säger oj, fältet är tomt, det bör du nog fylla i. Här är ett annat exempel från NetOnNet, och här ser ni hur login delen ser ut, lika lång e-postadress som lösenord, och det gör att man hittar den här på sidan. Fast det är en massa andra fält här, så ser man direkt inlogg. Så det här är det man vill göra, skapa ett konto eller så här gå in. Men man kan också logga in med Facebook och Google. Men det är inte det viktiga här, för då har man lagt det först eller störst. Då, utan här ligger det som ett alternativ, andra och tredjehands alternativ. Här kan man också fylla i personnummer. Och här står det vilken form man vill ha det, och det kan man också ställa in så att även om någon skulle råka skriva, missa och skriva 20 framför här, så ska den ändå fatta vad det är man skriver och vill skriva. Och här har man satt de obligatoriska fälten med en liten röd stjärna på som man måste fylla i, eller en asterisk. Och här har man också mer information då. Mina uppgifter, vad innebär det? Eller spara mina uppgifter, vad innebär det? Så att man erbjuder information till den som eventuellt undrar. Man behöver inte läsa det, men vill man så kan man. Här är ett annat exempel från hemsidan Diskshop. Och här ger de också information då, ger hint på vad de ska tänka på sådär. Och det här är viktigt att e-postadressen funkar. Och det här har de ju säkert upptäckt på det jobbiga sättet. Att folk skriver i fel e-post och sen får de ingen bekräftelse. Och så blir det massor med extra jobb för alla inblandade. Så här kan det vara bra att vara lite extra tydlig. Här ser man också att det kommer att komma en slutför köp. Men inte förrän man har fyllt i alla de andra delarna här. Här står det beloppet och sådär, och fortsätt. Men slutför köp får man inte förrän allting är infört. Så det är ett sätt att vägleda användaren genom den här köpprocessen då. Och det är väldigt många som ger upp mitt i ett sånt här formulär när de ska köpa någonting online. Så ju bättre man är på att göra ett formulär, ju fler kunder kan man leda till ett avslut. Här är en sida som heter SubDVD, och här kan man då skriva in vad man vill ha, men här har man också icke-obligatoriska fält. Det är bra att de har märkt ut det, men det är kanske mindre bra att de har med det eftersom man inte behöver ha med det då. Och här är också lite så här lurigt, här är det svenska och sen har man skicka knapp på engelska. Det kan också vara lite förvirrande. Så det var det hela. Här är adressen till hemsidan som jag baserat den här föreläsningen på.
Jag tänker inte ens försöka med på hans efternamn, men Luke heter han i alla fall. Han har gjort en jättebra föreläsning och ni har adressen här om ni vill titta in i originalet själva. Tack så mycket för mig. Ha det gött.